Växjö Lakers den här kvällen när det var så målrikt i Vida Arena. Och det var ju gästerna från Ängelholm som inledde målskyttet i numerärt överläge. Så det är Linus Sandin med 1-0-målet. Rögle-fansen fick jubla efter Sandins mål i powerplay. Rögle som jagade 2-0 i powerplay, men då hände det här. Brendan Shinnimin sätter fart i numerärt underläge för Växjö och lyckas då få den här förbi Justin Poggi, som totalt felbedömer pucken, som ju touchar också på Cody Currens klubba. Men givetvis borde Poggi ha stoppat han där. Kvitterat 1-1. Men det här var Brendan Shinnimins första mål. Det skulle komma mycket mera. Här är Brendan Shinnimin i slutsekunder av första perioden. Linus Fröberg med passningen och Shinnimin, han sätter 2-1 för Växjö. Det är bara 3 sekunder kvar av den första perioden. Psykologiskt mål såklart för hemmalaget, som hade ledningen då inför andra. Och där skulle vi få se mer av Brendan Shinnimin, som väldigt på hugget den här kvällen. Här vispar han in pucken och då är det 3-1 för Växjö. Återigen ett tveksamt ingripande av Justin Poggi. Den här pucken från Shinnimin glider under Rögle-målvakten in i mål. 3-1 för hemmalaget. Sen hade då Linus Sandin bra möjlighet att bli tvåmålsskytt för Rögle. När han tar i målramen. Det var ett skede av matchen där det var gott om möjligheter för båda lagen. Brithén till Wenström. Och så returen ut för Daniel Saar. Viktigt reduceringsmål för Rögle. Daniel Saar reducerar till 3-2. Lyfter returen högt över Viktor Fast. Och sen var det Kiskinen som var nära för hemmalaget. Då vänder spelet snabbt för Rögle. Slutsekunder andra perioden. Taylor Mattsson med 7 sekunder kvar så kvitterar Mattsson. Här är ju Viktor Fast som borde ha stoppat den där såklart. Mattsson med kvitteringen 3-3 inför period nummer 3. Och då är det Växjö som får det viktiga ledningsmålet. Roman Horak. Brendan Shinnimin med passningspoäng. När Horak ger Växjö på nytt ledningen 4-3. Rögle, ja, de försökte, de hade några chanser. Höglander var nära. Men Viktor Fast fick bra hjälp av sina försvarare. Höglander med det här försöket. Viktor Fast stod i vägen. Och sen är den här passningen magnifik från Kiskinen. Pesonen får mycket tid på sig och kan placera in pucken till 5-3. Finländs samarbete, Kiskinen till Pesonen till 5-3. Och det var det målet som till slut fick det att väga över till Växjös fördel den här kvällen i Vida Arena. Janne, you had 6 losses in a row. Now you're a winning team again. Yeah, that's nice. What does it mean for Växjö? It's huge points for every team right now. So we want those points as bad as any other team, and great win tonight.